Fortsatt bra fart där fram i täten. Vi varvar på 12,3. När det är gräs och kanjer. Tuff utvändigt har kopplat. Ett grepp här på invändiga. Fem Västerbo Calvados. När vi har 400 meter kvar till mål så är det nummer 7 gräs och kanjer som är på väg att lämna upp en lucka när Forever Newport provar i spåren. Men en klar ledning utgången av den sista svängen för nummer 7 gräs och kanjer. Jagar där bakom. Snabbt nu i spåren nummer 9 Forever Newport. Men de har längd att plocka på Hans Klebas och nummer 7 gräs och kanjer. 7 gräs och kanjer. Har en betryggande ledning här även om nummer 9 får även Newport närma sig kanske lite den sista biten så är det fullständigt klart här invändigt. Det är Hans Klebas som vinner med nummer 7 gräs och kanje. Kvar cirka 100 meter kvar till start. Så att man har gått i V65s fjärde avdelning. Snabb ute är mellanhästar 5 Västerbo Calvados som är på väg till ledningen. Nummer 5 Västerbo Calvados är uppvaktad på utsidan utav 8 It's Time som trycker vidare i andra spår. Tas upp och backas ner gör nummer 12 Afrodite Miguan på väg ur svängen fram i andra spår som första häst 7 Gras och Kanje. 5 Västerbo Calvados 7 Gras och Kanje upp på utsidan här då vi kommer till halvas passeringen. Det har gått undan. 1-10 i underkant. Nummer 5 Västerbo Calvados, 7 Gras och Kanje på utsidan i en tuff öppning här. Sedan där bakom följer nummer 8 It's Time, följd av nummer 2 Do It Joker. Tittar vi längre ner sedan på innespår som tredje hästar har vi 3 Victory Kiss. Följd i sin rygg av ett Turbo Lenna. I andra spår som fjärde nummer 9 Forever Newport så galopperar nummer 2 Do It Joker. Sedan följer där bakom 10 Yngve Best i andra spår. Följt av 12 Afrodite Miguan, 11 Edello. Fortsatt bra fart fram i täten. Vi varvar på 12,3. När gräs och kanjer tuff utvändigt har kopplat ett grepp här på invändiga. 5 Västerbo Calvados. När vi har 400 meter kvar till mål så är det nummer 7 gräs och kanjer som är på väg att lämna upp en lucka när Forever Newport provar i spåren. Men en klar ledning utgången av den sista svängen för nummer 7 gräs och kanjer. Jagar där bakom. Snabbt nu i spåren nummer 9 Forever Newport. Men de har längd att plocka på Hans Klebas och nummer 7 gräs och kanjer. 7 gräs och kanjer. Har en betryggande ledning här även om nummer 9 får även Newport närma sig kanske lite den sista biten så är det fullständigt klart här invändigt. Det är Hans Klebas som vinner med nummer 7 gräs och kanjer.